jag är så sjukt taggad. Det här är också ett undantagstillstånd just för att Penny inte kan göra de här uppdragen. Och det här är de nya Halloween-uppdragen. Jag spelade igenom dem en gång och det var så bra. Jag spelade igenom dem på engelska, så det blev första gången på svenska. Men jag var jätterädd, trots att det var mitt på dagen. Det var hur kul som helst. Så nu ska jag en gång till, vilket jag ser jättemycket fram emot. Så det blir kul. Och by the way, jag tror att det kan vara så att det finns ett eller två spöken ute på Jordvik som jag inte har fått tag på än. För att det är jätteskumt, ingen verkar hitta alla spöken eller någonting. Så det ska vi kanske fortsätta med någon gång. Kanske inte i den här videon, men jag ska göra minst en till Halloween-video. Bob är ensam här i sin spökgrotta, i sin smugglargrotta. Det är så spöklikt här så jag tror att han är ett spöke. De var ute på smugglingståg. Och Rob fick panik av en geting eller någonting annat hemskt litet. Och ja, Rob som tagit smuggelgodset fick kasta det på denna fågelinsektsfät som kommer. Och Bob blev jättearg på honom för att han var så dum så att han blev ivägskickad för att hämta upp lasten. Men jag ska se om jag kan hitta lite av lasten på vägen så ska jag hjälpa till att hämta hem den. Bob vågar inte lämna grottan med allt som finns här. Så vi svänger runt här. För den delen så är det här utmärkt för er som inte än är beundrade med gyllenbladen. För ni kommer få massa rykte här. Dock så måste man ha, liksom, man måste ha gjort ganska mycket här för att kunna göra med uppdragen. Man måste ha hittat en annan smugglargrotta med de här båda smugglarna. Och förutom det här har jag till uppdrag för jag har Pac-Man-grejerna kvar. Och jag är så dålig på Pac-Man. Det ska jag inte visa i det här avsnittet. Det kommer nog bli alldeles för långt. Jag tror jag kommer bli ett ganska långt avsnitt överlag. Och jag försöker ju hålla det ganska kort. Men det är inte alltid det går. Kan man gå där? Nej, jag tänker inte riskera det. Ha prov. Det har varit kul att använda mer Halloween-utrustning, men jag har inte fått något snyggt Halloween-schabraken. Så att jag skippar det. Så vi är lite så här barbacka, vändiga. Jag tog min Misty idag. En av mina favorithästar. Jag tycker om alla mina hästar. Därför köper dem. Jag vet inte hur många jag har nu, typ 26 kanske. Så, tar med oss den. Och är det en till? Vad kan den vara? Det är när man tittar på kartan och bara kör. Så. Och jag tänker lite snabbt hoppa av och hoppa upp igen. För att jag är way too lat för att låta min häst gå i kort galopp hela vägen. Så, kör! Det här är typ den bästa buggen ever och den enda buggen jag tänker tillåta användning. Nej men seriöst, jag stödjer inte bugganvändning alls för buggar är emot Star Stables användaravtal. Men det här är en så pass självklar bugg att den måste ha reglerats ifall det liksom skulle varit meningen att den skulle det. För den har varit här sedan början och det är en ganska enkel grej. Så jag tror nog att det är meningen att den ska få vara här. Och den är oerhört praktisk faktiskt, det är ju inte så att den skadar någonting heller. Ganska många här nu. Det har ändå gått ett par dagar sedan uppdateringen kom. Men det är fortfarande många som inte har gjort den verkar som. Många kanske gjort som jag har väntat på att det ska bli lite tommare för att göra den. Liksom, det här, oj, fel håll. Det här vill man göra när det inte är så mycket folk här. Nu är jag verkligen ute och cyklar. Det är för sig alltid ju. Jag är liksom alltid vilse, men ändå. Oj, hur mycket folk det var här då. Jättebra, och den här delen av lasten har klarat sig utan skador, vilket är fantastiskt. Men var är den där saltkrabban Rob någonstans? Jag kanske ska dra ut en sväng och se om jag hittar honom, för man vet, alltså, han kan ju inte klara sig själv i lilla livet. Men han kan vara där bortom championatområdet, så dit går jag. Och då kan man ju ta denna väg. Vilket är bra att veta. För i början trodde jag att man bara kunde gå via labyrintkusten, men man kan gå här också. Det gäller bara att man svänger lite upp och ner och allt vad man gör. Så vi går här nedanför fågelkrämsåsen. Jag kan inte säga fågelkrämsåsen längre. Och då så får ni ändå. Scarecrow Hill är så mycket coolare. Som man säger på svenska, blir det fågelkrämsåsen. Liksom, don't judge me. Bam, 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 bam.
Så jag håller mig lite grann här på kanten och så ska jag hoppa ner här i skogen, typ. Oj. Oh, det var tur att jag inte fick vara i ett fall där. Tyvärr aningen laggigt idag. Oj, hoppsan. Men kanske är för det är så mycket folk ute. Så går vi ner här. Älskar genvägar. Så. Vad kan vi hitta här, motro? Rob. Jag går åt fel håll. Är någonting här uppe? Åh nej, jag kommer inte upp här, tror jag. Lär mig aldrig. Och kolla! What's this? En kaka? Va? Okej. Det här är såklart en bugg. Vilket var väldigt skumt. För att jag är ganska säker på att det inte hämtar upp en hundvalp. Oj, titta! En kakburk! Och det står till och med Rob på den. Kan vara så att det är Robs kakburk. Det kan vara så. Men seriöst, då fick jag valpen med mig förr. Det var jätteroligt! Att ta en bugga liksom. Men en kakburk! Och det står Rob på den. Kan det vara Robs kakburk? Nej! Jag tror nog att den tillhör typ häxan Pia eller någon. Men Rob verkar ju inte vara här någonstans. Det ser ut som kakor här i. Gud vad skumt, det är en kakburk. Men Rob kanske lämnar en kakspår efter sig. Så om vi tittar oss om efter kakor kanske vi hittar Rob. För liksom... Det ser ut väldigt goda kakor också. Oh, jag blir alltid hungrig när jag spelar det här. Varför spelar jag alltid det jag är hungrig för? Där var en kaka. Och nu var det en kaka till och med. Det var inte någonting annat skumt. Smarja chokladkakor med chokladbitar i. Åh, sluta. Jag får inte spela sånt här. Det är godisugen. Nu ska vi se. Det är lite mörkare än vanligt. Och det är kul också, han har fått nya animationer, så han rör sig lite annorlunda nu. Vilket är dökul, liksom titta på honom. Fantastisk. Bara, nej, inte prata nu. Inte prata nu. Och så de flexar här och, nej. Men man brukar inte få så mycket vettigt ut från honom. Men genom lite kakor så kanske han blir glad igen. Det är typ som Franke, matan med kycklingklubba som är lycklig igen. Woho. Så vi tar en kaka och så matar vi. Åh, oh, jätteglad Rob. Åh, oh, ännu gladare Rob. Och fantastiskt glad Rob. Nu är han lycklig. Det är bra. Och Rob vill tillbaka till Bob nu. Så ja, vi tar Rob till Bob på häst. Och Rob aldrig rider förut, men han tänker inte stanna i skogen. Så vi rider snabbt. Okej. Okay. Och han sitter där lite så här skumt. Men han sitter och spanar ordentligt också, det är bra. Och påminner sig att jag blir bara vän med dem jag känner på riktigt. Och nu blir det lite ljusare igen. Och ännu ljusare. Bort från dimman. Ahaha, nu måste jag upp här någonstans. Jag såg förresten en jättekul grej på Tumblr. Det var någon tjej som hade bara dissat till den här uppdragskedjan. Som med Rob på ryggen hade hon gjort ut, dragit iväg över jordvik och gjort massa skumma grejer. Det var jätteroligt. Men när man hoppar, han bara hänger där. Det är kul med den tjejen Emma som står i Gyllenbladskogen, för hon skriker ju alltid liksom wii varje gång som man hoppar med henne på ryggen. Det var kul med fler karaktärer som gjorde så. Men ja, Rob verkar glad, han sitter och spanar här. Otroligt bra balans för att inte ha ridit förut. Kanske inte lite långt ner i hästen, men ja. Ser lite nedgrävd ut. Ah, hoppa!
snart framme. Jag ser rötterna här under vattnet också. Saknar lite magiska uppdrag. Nu blir det att spana dem. Man vet aldrig vad man hittar på vägen. Kanske en dieselrotta. Eller en sjömansmus. Så, är vi klara nu? Yes, där har vi en glad Rob och en glad Bob. Jag börjar undra lite grann vad vi har tagit vägen. Men var är det någonstans? Är vad då för någonting? Har den inte? Vad då för någonting? Rädda lilla mört. Rob sätter på ett spöke i statyn. Vad är det för staty? Ja, vad är det som gäller? Berätta nu, Bob. Såg ingen staty? Nej, jag såg ingen staty. Jag hade fullt upp med lite kakor och jag var hungrig. Så jag tänkte inte så mycket på om jag skulle se en staty någonstans. För staty går inte att äta. Okej, de här två har besökt Sydostasien. Och det var en liten staty som de hittade där. Nej, men vi får inte någonting vettigt ur Rob just nu. Så han behöver lugna ner sig lite grann. Så Bob, som är en liten mamma här i huset, fixar te och kakor och så kommer han vara lycklig. Men jag kan ju rida tillbaka till skogen som jag hittade den här statyn. För att ja, killarna vill ju ha den. De tänker inte bara kasta bort sitt stöldgods. Ja, smuggelgods. Jag vet inte riktigt vad de gör, de här två. Så tillbaka till skogen. Och ska se om vi hittar den antika statyn från öst. Så, ja, rullar tillbaka. Så hoppar vi tillbaka ner här, min lilla genväg. Skutt! Oj, det gick mindre bra den här gången. Ska vi se vad vi kan hitta här. Vi har några punkter att leta på till att börja med. Oh, dear. Okej, för det första finns det inga vargar här nere. För det andra var det lite creepy musik nu. Okej, vi börjar väl med att leta i buskarna. Oh, oh dear. Okej, det har inte riktigt förväntat mig kanske. Den där tjejen ser inte ut att må riktigt bra. Känns spontant. Måste jag verkligen prata med henne? Hon känns lite creepy. Hon har inte ens en ikon. Vadå, hur vet hon vad jag letar efter? Hon hittade statyn på stranden och tog med sig den hit. Hon ska visa den för mig. Jaha. Jo, jag vill ju liksom ha statyn. Det är ju liksom därför jag är här. Så jag ska... följa henne. Först ska hon inte gå på mig. Titta på henne, hon är jättehemsk. Det syns bara att det är en massa annat folk runt om nu i samma veva. För det drar ner stämningen lite grann. Jag har sagt det förr och säger det igen. Att ha en knapp som man kunde dölja andra med vore guld värt. Särskilt i huvuduppdrag. Gud vad lovely. Men alltså titta på henne, vad creepy. Liksom bara ålar sig fram. Ja. Så nu får jag följa henne ganska lång vända. Och bara liksom bli urcreepad. Jag typ... Jag är skiträdd att jag gjorde det här första gången. Ja, nu vet jag inte mer vad som ska hända, men alltså man blir nervös ändå, typ. Nej, men... Det har hänt förut att folk har klagat, typ, att Halloween på SSO är inte så himla läskigt. Men nu far hon, nu har hon någonting läskigt. Hemska lilla kreatur. Jag vet inte om man ska skritta med en ponny för att komma framåt. Eller för att gå fram i samma
takt som henne. En level 1 ponny kanske. Hon ser lite smutsig ut. Det här är ju typ inte alls jätteskumt. Jag såg någonstans på internet att någon hade dragit parallell till den här tjejen med någon tjej i en skräckfilm med en förtvinad arm. Då tyckte jag att hon blev ännu läskigare helt plötsligt. Nu är jag på att gå in i ett hinder. Ska vi genom busken? Jaha, okej. Okay. Jag följer med genom busken bara för att jag är snäll. Och nu då? Grejen här lite är att ifall man hade varit helt ensam i skogen och fått följa med henne och musiken hade fortsatt, hade det här varit helt vedervärdigt. Ah! Men eftersom det är en massa annat folk här och det är ganska, det är inte inom musik just nu, så är det inte exakt samma stämning, men... Okej. Okay. Ah, är vi framme? Det är bra. Ja, vi är framme. Det är bra. Vid trädet. Och där ligger det jag letar efter. Och, ja, okej. Alltså, det... någonting är ju jättehemskt här. Så jag hämtar statyn och sticker tillbaka till Robobob och bara låtsas som att den här lilla hemska flickan bara får vara kvar här. Så, där borta är statyn. Jättebra. Då går vi dit och hämtar statyn och så blir glada sen. Och så drar vi härifrån. Oj. Okej, så hon drog. Ja, okej. Hon får väl dra då. Och så hämtar jag min staty och så sticker jag härifrån så fort jag kan. Lite skumt ljus här inne idag. Vad nu då? Varför kom hon tillbaka för? Hur kom hon över muren? Och dum som man är går man tillbaka och pratar med det här läskiga flickebarnet. Och tänker att ja, men det här kan nog bli bra på något sätt. Eller inte. Och hon vill ha hjälp från mig. Och vad är det för hjälp hon vill ha? Hon har skadat sig, kan inte gå så bra. Jag märkte nog det. Har inga föräldrar vi kan gå till? Hon rider på min häst tillbaka i staden. Nej. Det här känns inte så bra. Alltså, jag har ju låtit larkårgubbar och små tjejer rida på häst förut. Och jag har till och med haft Igor här uppe på. Men den här, nej. Jag tror inte det. Men av någon anledning så sträcker vi ner en hand. Usch. Oh my god. Vilket ljud. det är Gastly. Det är en Pokémon. Varför glittrar den i rosa? Okej, och varför är det så dumt att det till och med gå fram till den också? Okej, det här var nog inte det bästa vi har gjort i våra liv. Det här känns som att det är... Jag tror nog att Rob hade rätt i att det var ett spöke i den här statyn, va? Vadå sluka min häst? Det är min häst. Du får inte käka upp henne. Då blir jag ledsen. Okej, så ska jag käka upp mig också. Nej, det här känns inte så bra. Jag tror att jag drar härifrån nu. Goodbye. Så jag går tillbaka till Bob och så får han typ rädda mig och berätta någonting annat. Så, okej, tävling. Sånt är bra. Så vi kutar för livet och lägger benen på ryggen och bara kör. Och lite läskig musik. Och se upp för bomberna. Se upp för bomberna, bomberna slängs. Eller någonting sånt. Men, liksom, all jokes aside. Det här är så bra gjort. Det gäller bara att bli inte dödad av monstret, för guds skull. Men det här, jag tycker det här är fantastiskt. Jag älskar det här så mycket.
Och musiken är ganska grym. Så, ja. Här ute så verkar vi klara oss från monstrets jätteskumma typ väteattacker. Jag vet inte faro vad det var för något svarta kast efter oss. Någon slags bomber och granater. Yay! Vi överlevde! För den här gången. Så, ja. Vi sticker tillbaka till Bob och ser ifall han kanske kan hjälpa oss med det här. Nu är vi snart framme hos mina två favoritpirater, så ska vi se vad 17 vi kan tänka oss göra här. Hemskt. Åh gud, vad mycket folk. Från det här som har brott. Bob, vad händer? Ja, jag hittade väl typ statyn, men jag kan inte påstå att jag fick med mig den. För det liksom blev lite kaos på vägen, kan man säga. Jag måste ju hoppa av också. Det var jobbigt. Vi gör på det här lite ohyfsade sättet att vi tillfälligt ignorerar folk. Jag tar alltid bort folk från ignorerarlistan sen, så ni behöver inte oroa er för det. Men jag vill kunna se vad jag håller på med. Därför vore det jättebra med en dölja spelare-knapp. Varför kan jag inte vrida på musen? Det var ju skumt i alla fall. Ja, Bob. Ett monster. Jätteintressant. Fick jag med mig statyn? Jaha, det kanske jag fick. Det är bra. Och han säger att han och Rob hör så mycket konstiga saker ute på de här resorna de gör. För att liksom, det finns mycket människor med mycket olika myter och legender. Och man vet aldrig vad som är sant eller inte. Och det kan vara så att de fått med sig ett magiskt föremål den här gången. Och Bob har hört många historier om föremål som liksom, både bostäder och fängelse till alla möjliga sorters varelser. Tänk typ anden i lampan. Och han är inte så säker på var den här grejen kommer ifrån. Och Rob pratar om Rötadan av Usiku. Usiku. Just det, en indisk snubbe. Han som talade hindi. Rötadan av Usiku. Och det betyder nattmonster Usiku. Ja, tydligen så kan Bob hindi. Det är bra att du vet det. In på Wikipedia. Så jag ska hjälpa honom att leta med alla sina böcker. Och så ska vi se om vi hittar någonting som handlar om nattmonster eller Usiku. Så okej. Okay. Böcker. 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 Jag älskar böcker. Jag vill ha ett bibliotek en dag. Ett eget personligt bibliotek. Med bara bra böcker. Inte en enda dålig bok. Vem lägger böcker på golvet? Bob! Ta hand om dina böcker. De ska bo i bokhyllor. Fy på dig. Borde skämmas, dumma pirat. Jag hade glömt boken. Ja, det tror väl jag det. Den låg ju på golvet och min häst nästan klev på. Men vi har med ett nattmonster att göra. Nattmonster avskyr ljus. Och genom sin kraft kan skapa natt och mörker omkring sig. Så det är väl därför ljuset i skogen var så himla skumt nu idag. Okej, det är bra att veta. Och om det monstret, alltså Usiku, får som han vill så kommer det vara evig natt i Gyllenbladskogen. Och det kommer försöka ta över hela Gyllenåsen. Ah, det vill vi inte vara med om. För då har vi om någon vecka evig natt på hela Jorvik. Ah, jag tror inte det är så bra. Det känns inte som en bra idé. Tänker typ såhär skugghäxor och annat creepy crawly som liksom bara kommer ut sina hål. Nej. Vi måste försvaga Usiku. Vi ska tända rökelser för det. Okej. Okay. Jag tänker typ incens. Det gör vi. Så vi ska inte ha ett evigt mörker på Jorvik inte. Nu är faro. Oh dear. Okej, gulrot ska vi ha först. Gulroten brukar växa borta vid stallet Gyllenbladet. Och vi gräver upp hela växten för det är rötterna som behövs. 3 stycken rötter ska räcka. Okej. Sen behöver vi koda för rökelsen. Och kodan skiljer sig mellan löv och barrträd. Så vi vill koda från barrträd. Barret finns på andra sidan stranden och vi hittade den här andra smuggelgrottan. Det är alltså uppdragsserien med den andra smuggelgrottan de måste gjort för att få göra det här från början. Så jag får med mig en kniv från honom så att jag kan fixa koda. Sist har vi röd bark. Och det finns träd med röd bark här runt i området. Så vi bara tittar på träd och ser ifall det har det eller inte. För liksom, har det röd bark så tar det. Nu ska vi se här. Jag tror att vi börjar här borta. Ska vi bara kuta rakt igenom labyrintkusten.
Aha. Det är ganska fort då man har en snabb häst, vilket jag inte är van vid längre. Jag drar alltid runt på oväntade hästar numera, känns det som. Jag tyckte inte att min morganhäst Aramis var så himla snabb när jag gjorde spökjakten sist. Ja visst, jag spökena. Kommer på det roliga igen att man inte har hittat alla. Frågan är bara exakt vad de är, för alla ser olika. Det är otroligt skumt. Men jag trodde verkligen att det bara skulle vara 29. Eller jag trodde verkligen att det bara var 28 och sen visade det sig att det var 29. Så man ska inte fråga mig om sånt. Spring, spring, spring Astis, spring! Om det här var, den här bryggan fanns på riktigt skulle jag vara totalt livrädd att gå över den, för att jag har någon sorts laxfobi för att trilla ner från bryggor. Jag är alltid jättenervös när jag går på bryggor och tror att jag ska trilla ner i plurret. Vet inte varför. Det är inte som att jag någonsin åkt av en brygga. Okej, så här har vi ett träd. Som kanske har typ koda eller barr eller någonting, jag vet inte faro. Bark. Här har vi mer bark. Bark, bark, bark. Apro. Ska vi ha en till? Kom igen trädet. Var är du? Var är du? Där! Nej, det är gulrot. Titta! Jag måste ta en bild till Jord Wikipedia. Vänta nu, nu ska vi se här. Det där blir en fin, fin bild, den tar vi. Så! Då tar vi spade. Och gräver lite grann. Då har vi en av tre. Jag tror jag måste upp in i skogen igen. Kan jag gå efter det här hindret? Ah! Kom igen, låt mig hoppa av. Så! Och sen sista, och så ska vi över sjön. Ska försöka göra det lite snabbt så att vi kan få göra de roliga grejerna. Jag vet att medan vissa tycker det är jättekul med jättelånga videor så tycker andra att det är jättejobbigt att hoppa över hälften. Omöjligt att alltid göra alla nöjda. Så, då har jag gulrot. Perfekt. En rot att använda för tillverkning av rökelse. Kommer jag krascha i någonting nu? Nej, otroligt. Då går vi här. Jag tror att båten var här. Annars så är jag vilse som vanligt. Där är den. Kniv. Jag måste hoppa av, va? Jag måste hoppa av, säkert. Koda. Även kallat för trädens skuld. Okej. Nu tänker jag bara kuta hela vägen fram här och hämta upp det jag nu ska hämta upp. Där har vi mer. Pum, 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 pum.
Så, då springer jag och hämtar upp Misty och så ska jag ta mig tillbaka till Rob och Bob. Jag hämtade upp en till röd bark för det behövde jag och nu är jag äntligen på väg tillbaka. Väldigt mycket fram och tillbaka här. Försöker kutta ner på resorna för det inte ska bli så otroligt långt det här. Så, vi har gulrot. Vi har röd bark. Och ja, allting. Nu har allt vi behöver. Och han har gjort rörelse några gånger förut. Så det här ordnar vi. Bara ett ögonblick. Och nu är klart. Och man kan inte få tag i fina rörelser om man nu inte beställer via eBay. Men det ska vi inte göra nu. Okej, nu då. Vi ska placera ut rörelsen i skogen. Viktigt att de blir utplacerade runt omkring platsen så att UCQ. Jag kan inte uttala någonting alls. Skitsamma. Blir påverkat så mycket som möjligt av doften. Så han markerar på min karta vart jag ska någonstans. Det är snällt av honom. Och det farliga monstret smyger antagligen runt i skogen på jakt efter sitt nästa offer. Okej, jag kanske överlever det här. Om jag har tur. Så han hänger med till och med. Plötsligt ställer sig utanför skogen. Fega skrälle. 7 magiska rökelser. Just för att 7 är ett magiskt nummer. Och nu är jag lat så jag tänker inte klippa för att det är tråkigt. Vad tänkte jag på? 7 är ju ett väldigt liksom, mäktigt magiskt tal. Det är liksom det här en sjunde son av en sjunde son skulle vara typ den mäktigaste magiken ever och massa sådana där saker. Är inte 7 underverk jorden har också? Det är alltid det saker med 7 år, eller 3 år. Det är liksom en trio med 3 pers eller någonting sånt där. Alla goda saker kommer i 3. 3 vise män, 3 musketörer, 3... 3 mobiltelefoni. Nej, jag vet inte. Någonting skumt. Så vi vandrar fram här. Jag ska försöka att inte bli uppäten av den ondskefulla, hatfyllda Usiku. Vi tar min favoritväg. Studsar lite vackert. Jag kommer dö. Ska man... Jag tror nog att jag placerar Misty här. Blir det inte ännu mörkare nu än vad förut? Eller inbillar mig bara. Men Misty får bo där och så springer jag till fots. För jag tror nog att det går snäppet lättare då. Och nu åker han ju runt i skogen den här... virriga gasbollen. Man får se upp lite grann. Vet ju inte var han är dock. Och om man kommer får man kuta åt andra hållet fan som man kör. Jag tycker att jag borde se honom någonstans. Var ska min gasboll, tänkte jag säga. Var ska jag ha min incens? Rökelse. Mitt liv. Ditåt. Into the Woods. Jag tyckte faktiskt inte om Into the Woods, jag såg den. Däremot prologen var grym. Det var musik det. Mitt monster är borta. Jag blir besviken. Jag behöver inte ens bli rädd här. Var är han någonstans? Han ska bara skrämma livet ur mig. Jag var dörädd gjorde det sist för han får ta mig hela tiden. Nu måste vi ta en vända och se om vi hittar honom. Ghastly, var är du? Ah, där, kolla, där är han. Det är bara att jag pekar också på skärmen. Så han kommer, han kom mot mig, spring! Hahaha. Det var inte riktigt meningen. Jätteduktigt. Okej, så han är ute och vandrar där. Och man får se upp lite grann för honom. Nej, måste tillbaka dit för att få in den sista rökelsen. Var tog han vägen nu då? Slämmiga gasboll. Nu är han där, bra. Vi springer bort hitåt.
Glitter, glitter, glitter. Glitter på marken. Där. Jag trodde man skulle sätta ut det lite mer runt om skogen. Så att det var kanske lite... Jag vet inte om det var litet utrymme. Eller så jag bara dåligt lokalsinne. Jag vet att jag har ju otroligt dåligt lokalsinne. Så jag vet knappt vad jag håller på med. Men ja. Det är ett under att jag ens hittade Jorvik när jag knappt hittar hemma hos mig själv. Seriöst. Skojar jag inte. Ja, visst, jag måste runt här. Åh. Crap on a crap. Cracker. Där är han. Den ondskefulla, hatfyllda musiku. Okej, vi kutar hitåt. Kommer jag över muren här? Ja, det gör jag. Vad bra, Bob är här verkar som. Bob, älskvärda smugglare. Allt utbaserat. Fantastiskt. Nu då? Nu ska jag överkomma till den farligaste biten. Jag ska med Misty ut i skogen, ställa mig fullständigt synlig för varelsen. För han ska försöka fånga mig. Nej, Bob, det här var ingen bra plan. Och jag ska låta honom jaga mig en runda i skogen innan jag springer tillbaka hit. Vad då låta honom jaga mig? Det lät som en urbota dum idé. Men... Okej då. Bara för jag är så snäll. Jag kommer dö. This is it. Jag dör. Esmen Silverfors, inte ens riktig ödesryttare än. Död på grund av... en förvirrad Pokémon. Men han ser ut som Gastly, eller hur? Alla som spelar Pokémon måste ju tänka på Gastly. Det gör jag i alla fall. Fast jag tycker det här är sjukt kul. Okej, så här har vi alltså det creepigaste monstret i världshistorien. Hans kraft ökar för varje timme som går. Som sin natt över hela ön. Han ska checka upp mig. Någonting luktar illa. Jag tror att jag springer nu, det känns som en bra idé. Jag tror att jag kutar. Det gäller bara att... Okej, så han kommer någonstans där bakom, om man har otur. Och se upp för bomberna. Bomberna slängs. Se upp i backen helt enkelt. Han kommer inte riktigt där bakom, men han dyker upp någon gång. Håll koll på prickarna framåt, det gjorde inte jag första gången, så jag fick göra om det här ett par gånger, kan jag säga. Och de här hindren kommer jag aldrig någonsin i mitt liv över. Om jag inte går långsammare än en snigel. Se upp för bomberna. Återigen. Ahaha. Vart ska jag någonstans? Måste erkänna att det här är ganska roligt faktiskt. Man får inte Starshine lägga sig känsla av att bli jagad över halva stället. Sväng ditåt. Sväng ditåt. Varför rör sig inte framåt? Kom igen, häst. Jag sitter och bara bankar på alla tangenter jag äger och har och ingenting händer. Det gick typ bra. Förutom den sista målspurten, men ja. Röksnön håller på att försvaga monstret. Det är trevligt, tror jag. Där är han! Så nu tar jag statyn och går fram till monstret. Och resten sköts på automatik. Vadå, är det typ automatväxel på den här? Så jag måste skynda mig på. Okej. Vi tar den här lilla mystiska statyn och så går vi hit och så klickar vi där och... Och så är det lite lagom creepy musik igen och han bara exploderar ut tomma intet och skriker lite grann och... hamnar i sin staty igen. Hopp, det var det. Jag tror jag hoppar upp min häst igen. Men just det blev... Ja, det var väl bra. Jag tror vi kanske överlevde den här fadäsen. Vad tror du, Bob? Vi gjorde det! Eller ja, jag gjorde det. Det var jag som riskade livet genom skogen. Det var inte du, Bob. Du hade gärna fått göra det här själv. Komma haltandes med din lilla träpinne till ben. Och killarna är ju, vågar inte ens hålla den här statyn. Så att det är jag som får ta hem den som vanligt. Så, ja. Stick hem ni grabbar så kommer jag någon gång efteråt. Ja, men jag klippte tillbaka till smuggelgrottan för att återlämna statyn med UCQ. Note to self. När man ska springa över långdistanser, kolla så att man har med sig statyn.
Ja, jag fick gå tillbaka och hämta statyn igen. Kul! Nej, men det var inte tydligt nog för mig att jag skulle plocka upp den också. Men jag är här igen! Finally! Smiter in här emellan de andra tjejerna. Så vi vet att den hamnade säkert förvar. Så förhoppningsvis så kommer inte monstret lösa igen, hoppas vi. Och som tack för all hjälp så får jag en gåva. Robin säger att han vill ge den för att jag tydligen har varit snäll mot honom. Så jag får gå och prata med Rob. Hur är Robban? Har du någonting spännande här? Och Rob är glad! Jag har räddat allihopa! Kram! Åh, Rob så söt. Det är bra att jag hamnade mitt i en häst också. Så jag får en klänning. Som ser ut så här. Ja. Det är fint. Så här lite... Vad är det för någonting? Antik indisk klänning smugglat i Jovik från den här världen. Och den har jättebra stats också. Så det är väl trevligt. Och då är vi klara med årets nya Halloween-uppdrag. Vilket är nice. Så jag behöver fortfarande leta efter spöken, tror jag. För jag tror att jag saknar ett eller två. Väldigt osäker, för ingen vet exakt var de finns. Och förutom det så har vi Pac-Man-grejen kvar. Och det är nog det. Förutom om det nu ska komma ett spöktåg som många pratat om. Men mer om det kommer någon annan gång, troligtvis redan imorgon.